IKEA är inte likt något annat företag i världen. Kanske just därför att de två första bokstäverna står för Ingvar Kamprad. Det handlar om de många människorna och bidrar till en bättre vardag till dem. Inklusive vår företagskultur. Detta att bry sig om varandra och alltihop, så kommer vi evigt att vara unika. Södra Småland är kanske den kärvaste delen i Sverige. Fylld med sten, skog och svårhanterlig mark. Ett landskap som gjorde sitt folk strävsamt, envist, ekonomiskt och påhittigt för att kunna överleva. Stenmuren är ett minne över det småländska folkets hårda arbete. Detta monument har blivit en symbol för IKEA. I denna delen av Sverige föddes Ingvar Kamprad 1926 av sina föräldrar Berta och Feodor Kamprad. Ingvar växte upp på gården Älmtaryd utanför Älmhult. På den tiden var man tvungen att redan som barn hjälpa till med alla sysslorna på gården. Någon betalning eller veckopeng var det inte tal om, så Ingvar började redan i tidig ålder att göra små affärer för att tjäna lite pengar. Jag kommer ihåg att jag började med att sälja tändstickor och far rökte pipa på den tiden och gick åt en massa tändstickor. Jag tror att far var min första kund. Och sedan så, och det gick bra, jag tjänade lite på det. Då började man med far och sen var det gäster som kom. Och så det blev ju en ganska bra marginal på det där. Och sen fortsatte jag med att sälja lite av varje. Det var julkort och det var trädgårdsfrö och så vidare och så vidare. Jag kommer ihåg att jag hjälpte Gustav Rask i byvärma att rulla ner stockar i vattnet. Och för det så fick jag 10 öre i timmar. Och det var ett väldigt slitigt jobb. Och då var det naturligtvis väldigt mycket enklare att man kunde sälja en fröpåse och kanske tjäna lika mycket på den som man gjorde på en hel timmes arbete. Min farmor var min stora idol. Hon tog mig i försvar i alla lägen. Och dessutom var hon min allra bästa kund. Även om hon inte behövde en vara själv. Så när jag kom och ritade på något nytt, vad det nu var, jag kommer ihåg att jag sålde anteckningsböcker. Och jag vet inte om farmor behövde någon anteckningsbok. Men när jag kom och visade den sa, snälla farmor, nu har jag fått in en ny fin artikel där. Så var hon den första kunden. Och det liksom gav mod sedan att åka omkring i byn hemma, hämta oss av by och undra om inte det var någon som behövde någon anteckningsbok. Men hon var, ska vi säga, min stadiga testkund. Och hon köpte bara för hon skulle vara snäll med mig. Och dessutom försvarade hon mig. Jag var naturligtvis som alla smågrabbar, olydig och bar mig illa åt ibland och så. Men farmor hon förlät stort sett allt vad jag gjorde. Jag kommer ihåg att far jagade mig ibland för att ge mig stryk. Nej, jag hade gjort något dumt, men bara jag hann upp till farmor så tog hon hand om mig. Och då, Gud nåde Feodor om han skulle slå hennes pojke som hon kallade mig. Under 30-talet befann sig världen i en omfattande depression och arbetslöshet. Nu gällde stor sparsamhet, försiktighet och tillvaratagande av alla möjligheter för att tjäna några extra kronor. Min far hade ju, som alla bönderna på den tiden, ganska dåliga affärer. Jag kommer ihåg att man sålde en smågris alltså för 3 kronor till slakteriet och mjölken kostade 2 öre litern och så vidare och så vidare. Och far, han var lite revolutionär. Han övertog gården i ett relativt dåligt skick som de flesta gårdar var på den tiden. Men han led av att försöka göra förbättringar och många gånger gick far och jag höll varandra i handen och han visade mig och berättade om alla sina planer med de här dikerna och den här stenröjningen och de här förbättringarna. Han hade massor med förslag till hur han skulle förbättra gården. Vad jag började förstå så var det att det var drömmar han hade som han troligen inte skulle kunna förverkliga därför han saknade medel. Och det lärde mig ganska tidigt att man måste ha medel för att kunna nå några resultat. I det här fallet var det ju pengar det handlade om.
Och jag lovade honom att vänta till jag blev stor pappa så ska jag försöka tjäna pengar. Jag kan hjälpa dig. Och så började jag skolan och där nere i Osby, på Osby samskola, där lärde jag mig att grabbarna, de behövde livremmar, de behövde plånböcker, de behövde allt möjliga småsaker som jag lyckades köpa in ifrån en firma i Anderstorp. Och det hade jag en skokartong eller en låda av något slag under min säng. Och rätt som det var så small det, så lyckades jag sälja någonting. Och det kunde bli en krona eller två i förtjänst på det. Och jag tror att vi fick veckopeng på Osby samskola som var 50 öre i veckan eller något sånt där. Så jag, min veckopeng var en ganska liten del av den totala inkomsten. Och sen började det att bli riktigt spännande. Jag började läsa tidningar och kunna beställa från olika håll i världen. Jag kommer ihåg att jag väldigt tidigt lyckades jag få kontakt med en firma som gjorde cigarettändare nere i Schweiz. Och jag kunde importera 24 sådana och sålde dem för himla bra avans. Det var under brinnande krig. Andra världskriget slutade ju 45. Och jag tyckte jag hade sån fart på affärerna att jag skulle sätta igång med en firma. Och på den tiden krävde man både förmyndarens och överförmyndarens tillstånd. Far var inte så krånglig att övertala, men däremot var överförmyndaren Ernst Johansson i Bankaboa. En gård som låg alldeles in till kyrkan i Agunnaryd. Och jag försökte förklara för honom vitsen i att jag skulle ha en firma. Och det var lite svårt att övertyga honom om det. Han såg ju mig som en av de andra bonaherrarna i församlingen. Och så småningom så föll han till föga och skrev på det där pappret. Jag undrar om inte det kostade 15 kronor som jag fick skicka in till Länsstyrelsen i Växjö. Och så småningom så kom det då ett papper på att jag hade inregistrerat handelsfirman IKEA, hette det på den tiden, det första. Hur skulle nu den framtida affärsidén se ut? Vad skulle göras? Vad skulle det handla om? Jag läste ganska mycket, framförallt när jag gick på Göteborgs handelsgymnasium. Så läste jag mycket om svensk import och export och läste också om hur man hade börjat att rationalisera produktionen. Det var såna här tidsstudiemän som var ute på fabrikerna och man var så angelägen om att spara ett öre här och ett öre där i produktionen. Det verkade på mig som att när man kom fram till fabriksporten så var det slut och ingen som tänkte på rationalisering av själva distributionsledet. Bestämde mig faktiskt redan då att mitt liv skulle handla om distribution. Postorder blev lösningen för att undvika fördyrande mellanhänder och få lägre priser till kunderna. För detta ändamålet skapade han trycksaken IKEA-nytt som bifogades jordbrukarnas föreningsblad. IKEA-nytt innehöll alla handa ting som behövdes i hemmet. Jag ser att jag hade till och med nylonstrumpor. Och det var ju en väldigt sensationell artikel. Det var just när nylonstrumporna kom. Men det fanns ingen fabrik i Sverige som gjorde det utan det importerades. Så jag lyckades komma över en importlicens. För det måste man ju ha på den tiden på allting efter kriget då i början. Reservoarpennorna som jag började med. Från La Société Evergood i Paris. Och de sålde jag rätt mycket av också till Europen, en ganska välkänd firma redan på den tiden. Och till Svenska Tobakshandlarnas förening. Och ja, det hade rätt så bra kunder. Och sen hade jag väl turen, får jag väl efteråt säga, att jag började fundera vad fanns det för någonting i trakten här omkring Agunnaryd, Älmhult, Ljungby och... Och så småningom så räknade jag ut att det fanns gott om små möbelfabriker. Och
Och jag kontaktade Kvarnström Eliatorp och Kalle Lundberg i Möcken och flera andra. Älvsmöbler i Älmhult, Spångsmöbler i Älmhult och så vidare. Och så började jag med att ta med ett par av deras produkter i en sån här liten broschyr. Och då hade jag den stora turen, får jag efteråt säga, att det var det som gick bäst av allt jag hade. Det gick ut av katten. Och det var ju bekvämt och bra för mig, för jag hade leverantörerna inom räckhåll så att säga. Och jag kunde skicka de tyger som jag lagrade hemma på gården, alltså textilien som skulle sitta på möbeln, kunde jag skicka med mjölkbussen på morgnarna ut till respektive leverantör. Och på det sättet finns ju ännu kvar ett litet minne av den tiden, för jag la packarna med möbeltyg och postorderartiklar i ett litet lager som där mjölkbussen stannade och tog upp det på morgnarna. Det var väl lite bekvämlighetsskäl också, att jag slapp och var uppe halv sju när mjölkbussen körde förbi, utan han var snäll och tog det, Gustav Fredriksson själv. Nu började affärsidén, de många människorna, att ta form, och för att kunna visa möblerna för kunderna deltog Ingvar i olika mässor landet runt. För det var ju vårt enda chans på den tiden att visa våra produkter, något annat än på bild. Folk kunde sitta och känna och så. Och vi hade en väldigt, väldigt stor framgång sedan och hade lång tid på oss på hösten att tillverka och skicka hem till folk vad de hade beställt. Samtidigt så lyckades vi då få den lokala möbelhandlarkåren på oss, därför att vi hade ju en helt annan prisbild än vad de hade på den tiden. Men nu började motgångarna komma. Dels genom att den etablerade möbelbranschen hindrade IKEA att delta i mässorna, och dels genom den hårda priskonkurrensen inom postorderbranschen. Om vi tog lägsta pris 98 kronor för två fåtöljer och ett bord, vilket var utomordentligt billigt på den tiden, så tog de 97 nästa gång och så vi 96 och så vidare. Och det innebar att, och det gick ut över kvaliteten. Så när vi kom fram i början på 50-talet, kanske 52-53, så var jag helt övertygad om att om vi ville fortsätta, så måste vi ha en chans att visa produkterna för allmänheten. Därför att man kan med teckningar och retuscher och grejer, så kan man göra en produkt allt för fin i förhållande till dess verklighet, om man bara visar den i en annons eller i en katalog. Men motgångarna födde en ny idé, att visa sina produkter både i en katalog och i en egen möbelutställning. Därför köpte Ingvar en nedlagd snickerifabrik i Älmhult. Och så gjorde Sven-Göte Hansson och jag, tillsammans med några andra, så gjorde vi den i ordning som en liten möbelutställning. Och på botten hade vi lager och på andra våningen så hade vi en utställning. Den 18 mars 1953 invigde IKEA sitt första möbelhus. Då var vi skiträdda hela dagen, därför att vi hade utställningen på andra våningen i en relativt bräcklig byggnad. Vi hade väl räknat med något hundratal besökare, jag tror inte jag överdriver om jag säger det, var åtminstone 1000 som samtidigt, mer eller mindre samtidigt, skulle in och titta. Så det kunde ju ha gått illa, men som väl var gick det bra. Och på det sättet så kunde jag sälja den där väldigt, väldigt prislåga produkten, som kan vi säga såg ut därefter i verkligheten. Och så vid sidan om den ställa en lite finare produkt med, av en högre kvalitet. Och så fick folk välja. Och då hade jag också då turen av att folk gärna la till några kronor extra, så köpte de den lite kvalitetsbättre produkten. Det var väl en av de grejerna där det blev en direkt överlevnadsfråga. Eftersom folk inte nöjer sig med en dålig kvalitet, självfallet på lite sikt. Man går inte på samma felköp mer än en gång. Och redan då när vi hade vi bussar som kom från långt håll med fullt av folk som ville besöka oss. Och
och under tiden så fördes ju krig och då vänt mellan med möbelhandlarföreningen och möbelfabrikantföreningen i Sverige. Så när vi kommer fram 56, 57 någonting så började man med ganska svåra blockader mot oss. Vi fick skicka möbler på nätterna med neutrala bilar. Vi skickade också möbler med adress Killeberg som vi sen hämtade. Ja, vi utnyttjade alla möjligheter. Men det var en oerhört svår tid med de blockaderna. Då fick vi förbindelse med dansk möbelindustri. Där det fanns en rätt så stor andel av fabrikerna som gärna ville leverera till oss. Och på det sättet fick vi en rad bra leverantörer i Danmark. Motgången under 50-talet medförde en rad nya åtgärder för att undvika leverantörsbojkotten och för att hålla nere priserna. Till exempel egen design, produktionsanpassning och monterbara möbler. Ja, det går ju många historier. Bland annat så har det ju då påstått att IKEA var ingalunda först att göra monterbara möbler. Och det är alldeles sant. Det var bara det att det var vi som verkligen satte detta i system och sa att vi kan inte transportera luft utan vi måste få igång massproduktion där vi har bara monterade produkter. Och det har vi ju hållit på med allt sedan dess. Vi började med att plocka bort benen på borden. Det var Gillis Lundgren som gjorde det av praktiska skäl. Och vi var ju överens om att frakterna blev mycket billigare både för kunden och oss och så vidare. En mycket viktig sak vid den här tidpunkten var den så kallade familjeandan som knöt samman personalen och gjorde det roligt att arbeta. Det fanns ju möjligheter då att ordna lite julfester och lite det ena och det andra. Men frågan var om man kunde göra något viktigt för hela familjen. Det var ju inte bara jag som jobbade på IKEA utan det var ju min familj, min maka, som fick följa med på detta. Då beslutade vi att göra en resa till Mallorca, var den första resan vi gjorde. Och så fyllde vi en gammal den var 10 år gammal redan då, DC3-an. Och alla fick då en av IKEA betald semester, vilket var oerhört uppskattat. Det upprepades sedan med ett antal tillfällen. Vi var ett år på italienska östkusten och ett år när det var världsutställning i Bryssel så var vi där. Och när det var också en stor tillställning i Berlin som ju var instängd på den tiden, en enklav inne i östzonen. Så var vi där och dessutom så var vi sedan i Italien igen i Capri. Jag träffade min hustru på Margareta och jag träffades nere på Capri var det. Och jag var ju själv med på flera, ja jag var nog med på alla. Och de här grejerna jag kan intyga att det var oerhört sammansvetsande och fin verksamhet. När tv kom in i bilden någon gång på 50-talet, mitten på 50-talet egentligen redan, då var det ju bara svartvitt tv. Det var ju ganska tidigt lätt att konstatera att det skulle bli en betydlig del av ett modernt hem. Och vi ville ju också vara moderna. Så att jag beslutade mig, dumt nog, tillsammans med dåtidens ekonomigeneral Allan Kronvall, för att vi skulle satsa på det där. Och sen blev det blod, svett och tårar under många herrans år. Men till slut så tog förståndet överhand och blev överläst så att säga. Men alldeles för sent naturligtvis. Det är ett av alla de fiaskor som jag har ställt till med. Ett annat riskprojekt var byggandet av ett helt nytt varuhus i Älmhult. Något som ansågs helt galet. Hur kunde man göra en sådan investering ute på landet? Men Ingvar trodde väldigt mycket på bilismen. Och folk tyckte det var roligt att ha ett utflyktsmål. Och det gjorde att det kom väldigt mycket folk faktiskt. Vi hade ju en god erfarenhet av
det första lilla provisoriska snickerifabriken. Och därför så hade vi ju så att säga en ganska bra referens mot det vi nu hade, alla besökare. Och med ett större hus så fanns ju alla anledning att tro att vi skulle kunna dra mera människor till oss, vilket visade sig också vara sant. Redan ett år efter invigningen startades en tillbyggnad av varuhuset med större lager och den första kundrestaurangen. Det måste väl vara 60 som vi blev färdiga med tillbyggnaden, och då hade vi en restaurang i tillbyggnaden som egentligen har lett oss vidare över hela världen när vi har insett betydelsen av att det är svårt att göra affärer med hungriga magar. Mitt under den svåra leverantörsbojkotten fick Ingvar en idé. Hösten 1960 såg han en artikel om att en polsk handelsdelegation besökte Sverige. Så fick vi förbindelse med polackerna som före kriget hade haft en betydande möbelindustri, det visste vi om, som på den tiden var inställd på att producera kvantitet och inte kvalitet. Det var riktiga hjältar som jobbade under svåra förhållanden att föra över modern teknologi till de här fabrikerna. Det var nog väldigt få bilar på den tiden som gick ner utan att man hade med sig delar till maskiner eller till och med små maskiner. En sån sak jag kommer ihåg att högst personligen så smugglade jag karbonpapper. Därför att flickorna som satt och skrev fakturor, de skulle skriva fakturorna i 12 exemplar. Det var ju en byråkratisk administration. Men de fick skriva samma sak 12 gånger. Och jag kommer ihåg så glada de var på kontoret när de kunde få karbonpapper och på det sättet rationalisera alldeles kolossalt. Jag har ibland funderat på hur det hade gått för IKEA. Hade IKEA funnits idag om vi inte hade mött på de stora svårigheterna som vi gjorde? Men den direkta anledningen till att vi gick till Danmark, att vi gick till Polen, att vi gick utomlands överhuvudtaget var ju till följd av den här enorma blockaden mot oss. Och det lärde ju mig bland annat att det är... Och jag tror många av oss att det alltid är farligt att arbeta negativt. Jag är inte säker på att IKEA hade sett ut idag som det gör utan de svårigheterna. Det vill säga att vi kunde göra de problemen, se möjligheter i de problemen istället för bara vara ledsna. I början av den polska tiden så introducerade vi både massiv ek som MTP-serien och vi gjorde en förfärlig massa olika produkter i ek. Och jag vill påstå att vi hade nog världens finaste sortiment i ek, både fanerat och massivdelar. Vi bröt ju helt och hållet mot teakulturen och vi lärde oss att gå egna vägar. När det började bli ont om ek i Polen så var vi framme i slutet på 60-talet och det var svårare och svårare att hitta ek. Då så gjorde vi täcklack. 68 kom en av världens duktigaste formgivare till oss i form av Thomas Jelinek som har gjort många av våra absolut mest högklassiga produkter. Och han gjorde då en rad mycket fina produkter i täcklack. Och det var inte populärt på marknaden då, men vi gjorde det populärt. Och efter det så kom vi in i... Frågade vi oss om man inte kunde använda barrträ som träslag, både massivt och fanerat. Och där började vi med Tjeckoslovakiet, som det hette på den tiden. Och jag vet att de första förhandlingarna med deras handelscentral som heter Ligna, där fick vi då veta av herr generaldirektör Polisek att furu kan man inte använda till möbler utan det är snickerier till fönster och dörrar, absolut inte möbler.
Men vi var envisa och sturade på, och så småningom så fick vi ett ganska trevligt Fureprogram som vi sen fortsatte i Polen att göra, göra furumöbler. Och där tyckte vi att det var ett sätt att dra in naturen i våra hem. Så vi godkände också lite knaggar i träet och så vidare. Och det blev en oerhörd succé som väl delvis var än idag. Eftersom Ingvar trodde mycket på bilismens betydelse för IKEA öppnade han 1963 Motell IKEA. Samma år stod också ett nytt kontor och lager färdigt. Nu bör man också sälja kontorsmöbler under namnet Modul. I och med det nya kontoret introducerade IKEA ett nytt sätt att bygga billig kontorsyta, det så kallade kontorslandskapet. Jag var väldigt nervös hur det skulle gå med just logistik och också andra saker. Och då fick jag ett brev från en amerikansk sån här konsult. Och han hänvisade till sin norske representant Hans Bernhard Nielsen som kom hit ner, och han annonserade den här konsulten att man fick en dag gratis. Och det där med gratis har ju alltid varit någonting som man har lyssnat lite extra på. Han gick omkring i företaget och tittade, och så kom han tillbaka på kvällen. Och så säger han att jag är inte den rätte konsulten för er. Därför att om någon hade frågat mig om man skulle bygga ett hus av den här storleksordningen ute på landet som ni har gjort här, det skulle jag avrått från en sån vansinnig idé. Lika fullt så ser jag att ni har gjort detta här och har en enorm framgång. Och vi hade ju sedan förbindelse med den Hans Bernhard Nielsen sedan många år. Han initierade ju bland annat att vi 1963 fick en startbutik uppe i Norge. Samma år gifte sig Ingvar med Margareta Stennert, och tillsammans fick de sönerna Peter, Jonas och Mattias. Vid denna tidpunkten cirkulerade elaka rykten om IKEAs dåliga kvalitet. För att bevisa att låga priser inte är lika med dåliga möbler startade IKEA en egen testverksamhet. Ja, man kan väl säga så här att det som våra konkurrenter använde som första argument mot IKEA, så var det att det var ju bara skräp, det var ju dålig kvalitet och så vidare. Och i den mån i slutet av postordereran så hade de ju inte orätt. Det var ju många produkter som var för dåliga innan vi fattade beslutet att nu ska produkterna visas. Så att folk själva får välja, betala några kronor mer och få en bättre kvalitet. Då kom Erik Berglunds enormt fina arbete med hans möbelinstitut fram. Och det var vi ju, tror jag åtminstone, en av de första. Ja, vi var nog den första detaljisten som insåg betydelsen av detta. Möbelhandlarnas förening hade inte gett upp kampen mot IKEA och att billiga möbler är lika med dåliga möbler. Då kom Allt i hemmet med ett avslöjande reportage. Marianne Fredriksson, som var chefredaktör för den här tidningen, hon hade spioner ute som på olika sätt köpte möbler, så att det skulle inte kunna vara någonting som var särskilt utplockat av oss för att kunna passa. Så det var skedde helt i lönndom. Och när sedan testerna visade, för det var ju då Möbelinstitutets tester med deras maskiner och så, kom fram, så var ju det verkligen en sensation. Att det inte bara var priset som gjorde IKEAs produkter återvärda, utan också kvaliteten. Vi vann ju bland annat vår öglastol och flera andra produkter som låg mycket väl till. Så kom ju då tanken
på att vi skulle göra vårt första riktigt stora hus i Stockholm. Och på det sättet så kom kungens kurva till. Det visade sig när vi öppnade fick vi en sån väldigt stor antal besökare att vi kunde helt enkelt inte lämna ut varor på samma sätt som vi hade gjort det här i Älmhult. Vi var egentligen den som uppfann den här självbetjäningen. Men huvudidén var Hans Ax, att vi skulle då lägga fram varor så folk kunde ta. Och det har ju varit en oerhört stor betydelse för IKEAs hela utveckling. Det är en av de stora upplevelserna i Kungens kurva som öppnade, jag tror i juni 1965. Så hade jag besök av en sån här detaljistguru från Amerika. På hösten 65. Och han skrev om jag inte själv skulle vilja vara snäll och visa honom Kungens kurva. Så jag åkte upp till Stockholm och träffade honom där. Och så stod vi utanför restaurangen där vid ljusbrunnarna omkring. Och stod och tittade ner. Det var förfärlig massa besökare. Plötsligt så tog han mig i armen och sa han, Mr. Krampar, what a lovely traffic. It will be a great success. Och det uttalandet glömmer jag egentligen aldrig. Därför att dittills så hade ju möbelbranschen varit mer en sällan besökt bransch. Och vi var då mer pionjärer på att det skulle vara folkligt. Och vi talade om a day out på IKEA och vi skulle nu få se många människor. Vi tyckte att de människor som sätter bo, de behöver också en del andra saker som passar in i bilden i deras hem. Och därför så sålde vi en rad rena hushållsartiklar också. Och byggde upp ett sortiment som på sin tid inte var, som jag tycker var ett väldigt bra och lyckat sortiment. Som leddes av Kai Lytz och fick ett eget namn i form av IKEA Hemservice. 1966 öppnades varuhus i Sundsvall. 1967 i Malmö och 1969 tog man steget in i Danmark. Dessutom hade ett antal mindre bäddbutiker öppnats, kallade Sensello. I Danmark där kunde man överhuvudtaget inte sälja vanliga resorsängar som vi sålde i Sverige, inbillade man sig. Men då gav vi oss fanken på att vi skulle prova. Och det visade sig att Danmark blev det land där vi sålde mest resorsängar. Allt eftersom volymerna ökade blev det omöjligt att i tid få fram fakturor, fraktsedlar, adresslappar samt siffror på försäljning, inleveranser, lager med mera. Då tog ledningen ett djärvt beslut om ett helt nytt administrativt hjälpmedel, databehandling, som skulle lösa både problemen och hålla nere personalkostnaderna. 1968 fick IKEA sin egen dator. Vi skulle ju inte kunna överleva en timme idag utan maskinella hjälpmedel. Automatisk datafångst i kassor, hundratals andra påfyllningar och allt möjligt sånt där. Frågan är bara var gränserna ska gå. Jag tror man har en rätt så stor, en stor tendens till att inbilla sig ett behov som man skulle kunna klara sig utan. Jag blev förfärligt ledsen. Jag var faktiskt på semester. Jag tror det var på Sicilien eller möjligen Korsika. Jag hade tagit någon sån här blandresa. Och när jag kom hem en kväll tillsammans med min Margareta så hade någon sökt mig att brinna i Stockholm. Jag fick ju då ändra planerna lite kvickt. Fick köpa biljetter till ordinarie flygpris. Vilket inte är så vanligt. Men jag mötte en lugn och klok Hans Ax. Men jag såg att huset var väldigt illa åtgånget. Det var en av de gånger då jag upplevde verkligen IKEA-människorna som allra bäst. Det vill säga, nu var det ingenting
att tveka om. Nu gällde det inga tider eller någonting annat, utan nu var det natt- och dagjobb av alla. Alla ställde upp. Katastrofen gjordes till en historisk brandrea som fick 8000 stockholmare att stå i kö. Återinvigningen den 19 mars 1971 blev starten på det nya varuhuskonceptet som omfattade självbetjäning på lagret, så kallad SB, många utgångskassor, lekrum för barnen, presentbutiken Accenten och småländsk husmanskost i restaurang. ...1972 öppnades varuhuset i Göteborg och 1973 i Köping. Vid denna tidpunkten rådde olika uppfattningar i Ikeas ledning om den skandinaviska möbelstilen var gångbar i övriga världen eller inte. Ingvar var övertygad om att så var fallet och ville testa ute i Europa. Min dåvarande assistent heter Jan Aulin, och så kom han och jag överens om att nu ska vi komma utomlands, så att vi började i Schweiz. För vi menade att det var bättre att börja i ett litet land. Faller man från ett högt träd slår man sig lite hårdare än om man faller från ett lägre träd, så att säga. Det var det bonna resonemanget vi förde. Det gick över förväntan. Sen kom Tyskland i bilden. Vi vågade oss på en större marknad efter framgångarna. Så vi började i Sydtyskland där, nere i Bayern. Vi anade väl, men vi visste inte att folks behov och smak är så pass lika över hela världen egentligen. Det var en ny lärdom, kan du säga, att vi skulle inte vara rädda för att erbjuda i stort sett samma sortiment över hela världen. Det var en viktig lärdom vi fick tidigt. ...1975 flyttade IKEA sitt huvudkontor till Humlebæk i Danmark. Och 1976 gav Ingvar ut en möbelhandlares testamente. En skrift som skulle få alla anställda att förstå och ta vara på företagskulturen, den så kallade IKEA-andan. Den allra första som beskriver sortimentet, vår identitet, den sanningen som beskrivs där, den gäller ju fortsatt. Det är inte en rad, det är inte en bokstav som behöver ändras i den skrivningen. En annan är väl femman med enkelhet, som vi nog borde sprida lite bättre och understryka vikten av att vi verkligen försöker lägga vikt vid att göra det vi gör idag lite enklare imorgon. Och det finns ju vinst är ett viktigt ord för oss. Utan vinst kommer vi inte vidare. Och det har ju med kostnadsmedvetenheten att göra. Och det finns naturligtvis behov då att påminna oss om vår egen företagskultur och vad det innebär att bry sig om varandra, att följa våra beslut ut i verkligheten, att golvet är vår bästa skola, så att säga. Det är där tillsammans med kunder, lager, säljpersonal, administrativ personal och allt vad du nu vill. För att lossa det 60-talet långtradare och järnvägsvagnar som nu dagligen kom till Älmhult hade centrallagret byggts ut i etapper, och den senaste delen var ett högmodernt datastyrt automatlager med obemannade kranar och förarlösa truckar. Förutom lagret i Älmhult fanns även lager i Jönköping och i Tyskland. Nu hade IKEA 35 varuhus runt om i världen. Och för att få ordning i företaget efter den snabba expansionen startades Kraft 80. Det var en av de mest fantastiska övningarna hittills vi har gjort. Där vi alla reste sig från sina stolar för att titta hur de satt. Och sa att, men herregud, om jag gör så och så istället, så kan livet bli enklare både för mig och effektivare för företaget.
Vad är det vi har blivit för spendersamma idag? Vad kan vi göra utan att förlora glädjen i jobbet? Vad kan vi göra lite bättre, lite enklare? Hur kan vi göra för att spara lite på det och det och så vidare? För att trygga framtiden både för personalen och för IKEA hade Ingvar sedan länge funderat på ett annorlunda ägandeskap. En stiftelse i Holland skulle bli lösningen. Att stiftelsen som sådan är egentligen resultatet av en övning som jag påbörjade på ganska tidigt 70-tal egentligen. Jag kallade övningen för förbereda min död. Och eftersom jag märkte att de största tjänsterna vi kan göra mänskligheten handlar mer och mer om utvecklingsländer, så gällde det ju att hitta en form för att kunna jobba långsiktigt. Och börsnotering, som ett par av bankmännen i vår styrelse ville, var för mig uteslutet, därför att mer och mer har det visat sig att börsnoterade företag måste sträva efter vinster, bättre och bättre vinster, kvartal per kvartal. Så jag sökte efter en form som gjorde det möjligt för oss att arbeta långsiktigt. Ser vi på Ryssland, ser vi på Kina, ser vi på andra länder vi drar in i så småningom en gång i Indien, så kommer vi att se att vi kommer att få arbeta förfärligt många år innan den första nettokronan i vinst kommer in. Så den stiftelse vi har idag, den hindrar familjen att få ut en enda krona, vare sig jag eller någon annan i familjen kan få ut. För vi vill inte att någon någonsin ska kunna peka på att någon i familjen har fått ut en krona av stiftelsen. I mitten på 80-talet så kände jag att det var dags för regimbyte för de operationella frågorna. Och själv såg jag ju att det fanns mycket kvar konceptmässigt att göra för att utveckla oss på olika områden. Det kom mycket med miljöfrågor och den typen in i bilden, som har varit en käpphäst hos oss som resurssnåla i alla herrans år, men som ändå blev mer och mer aktuellt. Inte minst i våra dagar, och som kommer säkert att bli en ödesfråga för hela världen vad det lider. Och det fanns nya marknader och behov av en massa ska vi säga, trängande in i de verkliga problemen som finns ute i vår värld. En koncernchef har ju så mycket att göra att han inte hinner följa alla beslut ut i verkligheten, utan jag trodde att jag själv skulle kunna vara en ganska bra komplement till koncernchefen med ansvar på de operationella frågorna. Och det blev då Älmhultspojken Anders Moberg, och det är fortsatt min dröm att vi ska kunna få en mycket, mycket stor lokal rekrytering. Under hela den här tiden, hade du någon känsla av hur stort det här kunde bli? Nej, verkligen inte då, men om du utgår ifrån att världen till 80% består av de många människorna som har rätt så tunna plånböcker, så borde det finnas fina chanser för ett företag som vårt, som har det som huvudmål, att göra både en socialt vettig insats och att göra en lönande företags affär av idén. Så att det fanns ju ingenting som talade emot att människor skulle sluta bo, till exempel, kan vi ju glömma. Att människor, de flesta människor, kommer att ha ont om pengar kan vi skriva under på allesamman. Så jag kan inte se någonting annat än att om vi sköter korten rätt, så finns det bruk för ett starkt och effektivt IKEA i hundratals år framöver.